Stefan Holm. Har ni tänkt på det någon gång? Han turnerar, alltså, han, ja, hela sitt liv jobbar han med sin pappa som övervakar honom hela tiden. Och jag tror att det är därför Stefan Holm har tics. Man får inte skoja om att Stefan Holm har tics, eller hur? Men alla har ju tänkt på det. Och det, vi hade sånt jävla överseende med det i början, för han var så bra. Han är ju bra. Han tog ju VM-guld alldeles nyss också. Så man tänkte, man får, det är okej att han gör lite så här, blåser upp kinderna och typ kammar håret fast han inte har en kam och så. Drar i skjortan och det var okej i början. Men sen det känns lite som att han har lagt till ett tics för varje säsong som går. I början var det bara så här. Och så började han spotta. Och sen det där med håret. Fjärde säsongen började han rycka sig i skjortan så här. Men han slutar inte med något, han kör ju. Sen gick han och förlovade sig. Då var det en femte grej att han skulle skruva på ringen också. Så här. Jag tänker, om han håller på två säsonger till, han kommer inte hinna hoppa. Så det är... Man har en minut på sig, för han var jobbigt när han har lagt på sig. Han står där och... Nej, jag får sätta mig igen, vad fan. Det är din tur att hoppa när det... Jag hade en minut på mig. Det... Jobbigt.